Välkommen upp på scen, Petra Jankovpisha. Hej allihopa. Jag är så impad av alla som kan bara stå och prata så där utan att ha papper. Jag har jättemånga papper med mig här. Så jag lägger dem där. Jag kommer från TCO. Jag är här för att berätta om Like a Swede, som Paulina sa. Vårt ursprungsuppdrag var att informera om den svenska partsmodellen. Vi pratade inte så mycket om kollektivavtal utan vi ville marknadsföra partsmodellen. Känner alla att ni har hur många vet vad den svenska partsmodellen handlar om? Det är inte jättemånga händer uppe. Vi gjorde ju då en målgruppsanalys där vi kollade just bland unga. Och då var det 25% som visste vad den svenska partsmodellen var. Så 75% hade ingen koll. Först ska jag berätta lite om TCO. TCO är en central organisation för 14 fackförbund. Vi organiserar 1,3 miljoner medlemmar. Och de medlemmarna jobbar bland annat med IT, de är journalister, poliser, sjuksköterskor, lärare. Också många som jobbar på statliga myndigheter och på kommuner, socialtjänst och den typen av jobb. Uppdraget var alltså att informera om den svenska partsmodellen. Hur får man den svenska partsmodellen att bli viral? Som Paulina sa, när man frågar om vad kollektivavtal är så tror folk att man pratar om kollektivtrafik. Folk tror att de rättigheter vi har på arbetsplatserna idag är någonting som staten har bestämt. Många vet inte att OB-tillägg är sånt som man förhandlar fram. Alltså kollektivavtal, den svenska partsmodellen handlar kort sagt om du har två parter, en arbetstagarorganisation och en arbetsgivarorganisation och de bestämmer vad som ska gälla på arbetsplatserna och på arbetsmarknaden, inte staten. Vi vill inte ha inblandning av politiker. Vi vill inte att man ska lagstifta om en minimilön. Vi vill inte att man ska att staten ska lägga sig i helt enkelt, utan vi tror att det bästa är att parterna själva får förhandla. Det här är en av fackets stora kärnfrågor, det som driver hela fackrörelsen, att man har inflytande på arbetsplatsen. Så det här var ju då gigantiskt mycket och få i knät. Hur får vi det här att unga att förstå att det här är viktigt? Hur får man unga att gå med i facket? Traditionellt sett har det också varit så att och speciellt för unga nu som kanske inte får ett fast jobb direkt utan kanske måste hoppa runt på sms-anställningar, bli inringda, får ett vik här från en projektanställning där. De går inte med i facket utan man går med i facket när man får sitt fasta jobb. Men det är såklart viktigt att gå med redan tidigare tycker vi. Ja, nu har jag gått lite i förväg. Men hur får man det här att bli intressant för den unga målgruppen? Vi kom fram till en idé där vi funderade på om man kan få den svenska partsmodellen att verka helt utomlands. Så att man pratar om den svenska partsmodellen någon annanstans. Så kanske den framstår lite mer spännande. Man har sett andra exempel på det. Risifrutti har någon reklam nu där man står i USA och käkar risifrutti och Ikea är också en sån här som är helt utomlands. Så att vi bestämde oss för att lansera en snubbe som vi kallade för Joe. Och Joe, han bor i USA på västkusten. Han är rik som ett troll och han har lyckats hitta en ny livsstil, living like a Swede. Och vi kan titta på filmen. Good? Good here? I've tried it all. Kabbalah, Kundalini, Kama Sutra, raw, vegan, Mediterranean. But it never really felt like me. But last year I found this way of living like a Swede.
It's all based on the Swedish part model, like Swedish karma. You do good, you get good, you know? The first thing I did was negotiate with my boss, into giving me 6 months paternity leave with 90% pay, like a Swede. Look, my intelligence is rubbing off on him already. I met Joe through some celebrity clients, living like a Swede. Are you ready? I am. Let's get it started. You're the boss. Go! Good job! You're a goddamn moose, Joe! Time's up! I saw a big improvement from down here to up there. Yes, I did. Woohoo! See you next year. She's great, but expensive. The Fritz Ward-Bidrag doesn't really get you much when you're dealing with a celebrity PT like Britney, but I can spend my Fritz Ward any way I like a Swede. Why does Joe live like a Swede? Because he can, working for his dad, and being rich gives him opportunities that other mortals just can't afford. It's a status thing. You know, 10 years ago it was a expensive watch that did it. Today, you live like a Swede. The perfect wave. It's coming. Soon. Oh, for sure. Vacation is all about quantity. You're supposed to get 2, but, you know, I talked to my boss, and I got 6 weeks. Trying to get 7, maybe 8. Like a Swede. I almost got 2 weeks. I mean, I had to use my sick days, but I'd love to get 6 weeks. I mean, I wouldn't just watch the waves. I'd maybe get in the water. Joe likes to role play like he's retired with employer pension, like a Swede. This fruit's easy to chew. Yes, Joe, it's very easy to chew. You're not even putting it in your mouth. Joe lives like a retired Swede, like once a month, pretty regularly. You've seen my black. Every time. I guess not all Swedes are filthy rich, but since they all have the same benefits that Joe enjoys, I believe they must have built their system a different way. Might I have a bit of that Nuba? Oh my. You guys like to join me in singing like a Swede? Yeah! To make a thriving business, it takes 2 like a Swede. They represent the yin and yang, they do like a Swede. Unions over here, employer federations there that discuss and agree for all the like a Swede. Decisions can be made without the state like a Swede. In any kind of problem they'll set straight like a Swede. Cause when they get together and they make conditions better, you can tackle any problem in the world like a Swede. God! Are you guys familiar with Squeeze Day? Anyone? No. If a holiday falls on like Thursday and you don't want to go to work on Friday, you take a Squeeze Day and go to work on Friday. Sounds like a vacation. No, it's Squeeze Day. It was a vacation day, they call it. Tack. Hörde ni att de pratade om Squeeze Day där på slutet? Det är facket. Nu hade vi etablerat den här partsmodellen. Den här filmen blev jätteviral. Mycket mer viral än vi hade kunnat tänka oss. Den fick 800 000 visningar på ett halvår ungefär. Och det är ju fantastiskt att få för en film som handlar om något så... Ja, kollektivavtalet. Det är inte så hett kanske. Men nästa steg som vi hade var, hur når vi de som ska bestämma imorgon? Hur får vi dem att fatta att det här är en viktig grej? Hur når vi framtidens politiker? De som är unga idag, men de som ska liksom regera och stå där i riksdagen imorgon. Hur når vi dem? Vi började med att identifiera framtidens makthavare. Vi konstaterade att de var unga. Vi bestämde att ung var man upp till 35. Så att, vi pratar om 18 till 35. Den här målgruppen tycker också om att synas och höras och vara viktiga. Och nu pratar jag ju alltså om framtidens makthavare. Så det är inte liksom alla unga, utan de som är ute och kanske redan är engagerade i ungdomsförbund, kanske redan pluggar journalistik eller har liksom kommit in på arbetsmarknaden eller är på något sätt opinionsbildare idag. Den tycker om att synas och skryta och höras. Den umgås ofta med andra personer i målgruppen.
Den pratar gärna om sina framgångar på internet. Den delar mycket i sociala medier. Men den vill göra det på ett snyggt sätt. Den vill skryta på ett sätt som gör att den framstår som sympatisk. Den vill humble-bragga om sig själva. Vi började med att lista namn på olika personer som vi tror kommer att vara de som bestämmer imorgon. Vi fick ihop 400-500 namn. Och så listade vi dem vi tittade på vilka positioner de har idag, vilka positioner deras företrädare har fått om vi tittar till exempel på en ungdomspartiledare eller ungdomsledare för ett ungdomsparti. Hur har det gått för karriären för den personen som den har företrätt? Vi tittade lite på clout score, hur den rör sig i sociala medier och så vidare. Och så lyfte vi 99 stycken utav de här lite speciellt. Så vi listade 99 stycken och lanserade någonting som vi sa var framtidens 99 mäktigaste. Och så bjöd vi in dem till ett event. Hur följer vi upp den här Like a Swede-succén då? Och hur får man de här 400 personerna att tycka att det är bra och coolt? Det fanns också ett önskemål internt om att det skulle framgå att det var fler parter inblandade i modellen. I den här filmen så är det Joe som har förhandlat med sin pappa och fått alla de här sakerna. Det finns ju faktiskt någon slags winning-effekt för arbetsgivaren också. Annars skulle inte arbetsgivarna teckna de här kollektivavtalen. Och då föddes idén om Business Like a Swede. Och vi kom upp med en idé som vi tyckte var djärv. Vi skulle göra en ny film och vi skulle göra en rap-video. Och vi skulle ha en kvinnlig vd som rappar om fördelarna för henne med kollektivavtalet. Och det blev jättenegativa reaktioner. Folk förstod inte varför vi skulle prata om ur arbetsgivarperspektivet. Det var helt enkelt inte trovärdigt. Vi gjorde en målgruppsanalys som sa att nej, det här ska inte ni pyssla med. Så vi vred och skruvade och vred. Och då blev det istället en rap-battle mellan en arbetsgivare och en arbetstagare för att illustrera själva förhandlandet. Och det blev den här filmen. Business like a Swede. Business like a Swede. I'll do business like a Swede. Business like a Swede. I'll do business like a Swede. Business like a Swede. I clock in at my desk around 8:45. Settle on my Swiss ball that straightens my spine. I got a retirement plan. Yeah, my future's secured. And if I get a mouse elbow, I'm fully insured. I treat my employees with love and respect. We have a collective agreement no one can reject. We agree on great perks, talk straight and direct. And the rising pile of money means it's having an effect. Business like a Swede. Two parts in decision making. Business like a Swede. It's a win-win situation. Business like a Swede. It ain't all work, no play. Business like a Swede. Making money all day. Yeah, we get parental leave plus the 6 weeks vacay, so that when we get back to work, we're on our A game. Co-decide with the boss on all kinds of shit. And the Frisk Warshby drug keep us looking fit. Business like a Swede. Two parts in decision making. Business like a Swede. It's a win-win situation. Business like a Swede. It ain't all work, no play. Business like a Swede. Making money all day. Yeah, we be like bread and butter. We be like wine and cheese. With the collective agreement for industrial peace. I'm running business like a Swede and it's a winning thing. No government involved, just two parts that are king. Business like a Swede. Business like a Swede. I'll do business like a Swede. Vi bjöd in de här 400 personerna till ett event. Vi listade 99 stycken av dem som lite mera VIP. Här ser vi 10 i topp i våra lokaler. Här är 3 i topp. Då. Det är
sjukvårdsminister Gabriel Wikström, det är entreprenören Elisa Kücükaslan och det är gymnasie- och kunskapslyftsminister Aida Hadzialic som hamnade på topp 3. Och så frågar vi dem på plats, vad tycker ni om den svenska modellen? Vad tycker ni om kollektivavtalet? Vi intervjuade alla de som var där. Det blev till en vanlig traditionell rapport som lades ut på vår webb i pdf-form. På tal om digitalisering. Den heter 72 unga om partsmodellen. Och den visade jättetydligt att känner man till den här modellen, fattar man vad den går ut på, ja, men då gillar man den också lite mer. Så det var det här är vår liksom viktigaste målgrupp. Det är viktigt för oss att få dem att förstå att det här är bra. Och det tycker jag att vi ändå lyckades med. Vi startade ett separat Twitterkonto för det här. Och så twittrade vi ut namn under hela den här eventet och kvällen. Och det var ju det var från alla barn, programledare och det är olika politiker och så vidare. Och anledningen till att vi gjorde det från ett nytt Twitterkonto, det var för att vi vill inte tynga ner vårt vanliga Twitterkonto med så många tweets. Vi släppte en tweet i minuten. Vi hade också en väldigt tydlig hashtag och så preppade vi hela lokalen så att den blev väldigt selfievänlig. På toaletten hade vi brandat speglarna med det här så att de kunde ta kort på sig själva och så vidare. Och det blev jättelyckat. Den här gruppen gillar ju humble brag. Så det var ju väldigt många där. Vi fick väldigt många Instagram som la ut sig själva på Instagram och de delade filmen och liksom, det satte en spin på hela Business Like a Swede-filmen och det här konceptet. Business Like a Swede fick 200 000 visningar första dygnet. Det var ju helt fantastiskt och det slog ju förväntningarna med råge. Och hur fick vi så många? För det första så sponsrade vi blogginlägg hos viktiga sajter i målgruppen. Till exempel feber.se, chock.se, Blondinbella, andra sajter som är stora där som målgruppen går till, Prylkoll, Newsner. Vi sponsrade också en del tweets och vi fick ganska mycket press. Och det var också väldigt många som gillade låten. Vi la ut låten som är skriven av den svenska rapparen Marcus Price. Han var med i Fattar du? Det var så jag visste vem du var. Och låten finns också på Spotify och har också många nedladdningar så man kan lyssna på den vägen. Vi fick också massor med tweets och positiv reklam från arbetsgivare och det gav ju också den här filmen en större trovärdighet och också spred den i deras nätverk. Kanske från människor som traditionellt inte twittrar ut positiva saker om kollektivavtal och partsmodellen. Var det solsken bara? Nej, vi fick jättemycket negativa kommentarer till filmen på YouTube. Trots att väldigt många gillar den och trots att vi fick många tittare så var det väldigt många som missförstod den här idén om att det var ett företag i USA som gjorde Business Like a Swede. Att de hade tagit en modell och applicerat på sitt företag. Så det var väldigt långa utläggningar här där folk debatterade att filmen inte var trovärdig. Man la mycket vikt vid skådespelarnas ursprung och förstod inte hur det kunde vara svenskt. Varför jobbade så många latinamerikaner och asiater på ett svenskt företag? Man missade helt enkelt själva liksom grundtanken med filmen. Och vi ägnade jättemycket tid åt att rensa rasistiska kommentarer i början och vi får fortfarande gå in med jämna mellanrum och kolla. Kunde vi ha varit tydligare? Ja, vi kanske kunde ha varit tydligare i filmen. Vi tyckte ändå att miljön som det utspelar sig i och texten var tydlig. Men ibland når man inte fram riktigt till alla. En jättestor diskussion som vi hade innan var om vi skulle vart vi skulle lägga filmen. YouTube är ju det mest logiska kanske för att lägga en sån här film, men Facebook har ju också möjlighet att lägga ut film.
Och en fördel med Facebook är ju att den är så, alltså att alla är där. 5,7 miljoner svenskar är inne på Facebook och många är där dagligen i mycket högre utsträckning än vad man är på YouTube. Så att det är mycket lättare att lägga den på Facebook och få folk att dela den vägen. Men vi valde till slut att lägga filmen på YouTube för att vi var lite rädda att vi var lite fega helt enkelt. Vi la den på YouTube för vi hade gjort det innan och tänkte att där med Facebook, folk blir irriterade när den kommer i feeden och den börjar spelas automatiskt. Det här var ju i februari nu i år, februari 2015. Nu har ju Facebook skruvat till sin filmvisning på ett helt annat sätt. Den startas inte automatiskt, det går inte igång något ljud och sådär. Så att där kanske vi hade gjort annorlunda idag. Och vi annonserade ju på YouTube. Och får man igång en bra spin första dygnet på YouTube, då drar det igång algoritmer som gör att den börjar visas och hamnar högt på YouTubes topplistor. Och vi ville att den skulle bli stor i USA, för vi ville också att sajter som Upworthy och Huffington Post och de skulle skriva om det här, för det hade de gjort om Like a Swede tidigare. Men ett råd är, har man ingen budget så skulle jag råda att lägga på Facebook, för där är det mycket lättare att få många delningar och likes. Vi hade naturligtvis en sajt kopplad till Like a Swede. Det kan man fråga sig egentligen om det hade behövts. Filmen drog ingen jättetrafik till sajten, men de som ville kunde gå in och läsa mer. Istället så blev den sidan på tco.se som heter Vad är ett kollektivavtal och som ligger långt ner i en struktur med så här våra frågor och så vidare. Den blev helt plötsligt jättebesökt och den är vår mest besökta sida. Den har 3 gånger så mycket trafik som alla andra våra sidor har. Och det beror ju på att vi har lyckats med att få upp den högt på Google. Så googlar man kollektivavtal så hamnar den högt. Så att det är också en lärdom att dra, att det är viktigt att anpassa för sökmotorerna och verkligen tänka på det. För det spelar ingen roll att vi gjorde en jättefin sajt om ingen hittar dit, utan de hittar ju till den här undersidan långt ner i strukturen istället. Kunde vi ha lagt krut på att fixa till den istället. Vi är väldigt nöjda såklart med resultatet. Den här är min drömrubrik. Svensk fackvideo kan välta internet. Vem vill inte välta internet? Vi har lite siffror på... Vi fick till exempel 140 000 till views på den gamla filmen. Ni får läsa själva. Vi lägger väl ut de här presentationerna sen, gissar jag också. På Twitter blev det mycket unique mentions av den här hashtaggen Like a Swede. Vi körde samma hashtag på båda filmerna för att kunna göra någon slags mätning och uppfyllning och så. Facebook. Vi gjorde ett inlägg såklart där vi länkade till YouTube-filmen. Antingen så kan man ju lägga filmen direkt, men vi la ett inlägg som vi länkade till YouTube och så sponsrade vi det lite grann. Och det nådde 220 000 personer och genererade 12 000 interaktioner. Det lades också upp, den här YouTube-filmen lades också upp 2258 gånger från helt andra sidor. Och det kunde vara allt från personer till olika nyhetssajter och så vidare. Nådde vi något mål då? Vet de här unga opinionsbildarna mer om kollektivavtalet nu och den svenska partsmodellen? Ja, dels så kunde vi klart och tydligt se genom den enkätundersökning vi gjorde på plats när vi hade dem i lokalen att om man vet mer om kollektivavtalet så gillar man också kollektivavtalet och den svenska modellen. Vi gjorde en uppföljning som visade att 26%, alltså över hela då, alla unga mellan 18 och 35, 26% i målgruppen hade sett filmen och 69% i målgruppen svarar numera rätt på vad frågan om kollektivavtal handlar om. Och mäter man det mot allmänheten så är det 54% av allmänheten som kan svara rätt på frågan vad ett kollektivavtal är. Och 69% i den yngre målgruppen. Så det är vi väldigt nöjda med.
Det var allt. Tack.